Skyskrapan som ser ut som en kapsylöppnare är Shanghai World Financial Center. Det är Kinas näst högsta och världens sjätte högsta byggnad och använder pumpar och vattensystem från Xilem. Ett riktigt prestigeuppdrag. My name is Joyce Lim. I'm the country manager of Xilem Malaysia. So, which one here is your like best seller? Flicked. This one. In this Malaysia. One brings you most money. Flicked is the best selling pump in Malaysia right now. Xilem säljer pumpar och vattenreningssystem till kommuner, industrier och privata bostäder. Storsäljaren Flykt är i början ett svenskt varumärke med anor ända från början av 1900-talet. Xilem har sitt huvudkontor i USA med intäkter på motsvarande nära 34 miljarder kronor förra året. Malaysia är en självklar marknad att finnas på. Malaysia is one of the largest consumers of large flick pumps. Wow. Yeah, Malaysia and Thailand because of the storm water, the amount of rain we have. Malaysia har haft en stabil tillväxt på nära 5-6% de senaste 30 åren. Och före finanskrisen 2008 var landet under många år en av världens snabbast växande ekonomier. Malaysia är en av Sveriges största handelspartners i Sydostasien. Sen har en viktig faktor till varför bolag söker sig hit varit att det har varit väldigt politiskt stabilt i ett område där man saknar stabilitet. Och för utländska investerare är det en viktig faktor att komma hit. Du har en hubb som du kan exportera till i stort sett alla länder i världen ifrån. We have customers all over the world. Yeah, we supply to municipals, which is the authorities for wastewater treatment as well as water treatment and stormwater mitigation. Xilem-aktien är noterad på New York-börsen och följer ganska väl börsens utveckling. Xilem är en av de absolut största på världsmarknaden och konkurrensen är hård. We have to constantly work hard. Yeah, it's not like, you know, you take our customer for granted. No, it's still a competitive world out there. We work hard, our competitors also work very hard. Do people know that this is Swedish? Yes, they want it because it's Swedish. It's more expensive though. Yes, the most expensive, but the best.